Italia, ma kan favorit före 9 Barkevius Mingo på V86-spelet. Per Ludvig Nilsens Ladiva Rossi brottas med ett femte spår. Aldrig enkelt. Enda stort som utmanar Ingstar och Wallacker. Strax start, V86-7, Dagens Dubbels inledande avdelning. Magnus Jakobsson kommer farande med nummer 6 Round Victory Rose, invändigt det som garanterar nummer 5 Ladiva Rossi. Sex Proud Victory Rose är i ledning för 7 Digital Circle som kommer fram utvändigt. Sedan som tredje nummer 1 Bobbery, fjärde nummer 2 Carlos Miley. Mot ledning 7 Digital Circle. Samtidigt som 9 Barkevius Mingo är framme som etta i andra spår. 14 första 5, 2 i andra spår, nummer 8 Westerwafer. Och Carl Johan Jeppsson fortsätter sitt avancemang med 9 Barkevius Mingo. Försöker hålla Barkevius Mingo så lugnt som möjligt, så gott det går. Han lyckas ju väldigt väl med den manövern, samtidigt som han är på väg att ta sig till täten utan att spilla för mycket kraft. Elvar Palema, nu som trea i andra spår, när 9 Barkevius Mingo tar över kommandot. Ny ledare, 9 Barkevius Mingo, då som etta i andra spår, 8 Westerwafer, 3 i andra spår, 11 Aron Palema. Däremellan Erik Berglöf med nummer 2, 12 Valdemor. 3 på inen, nummer 6 Proud Victory Rose. Carl Johan Jeppsson tittar långt över högeraxeln, letar efter konkurrenterna och noterade säkert att Elvar och Palema finns längre ner i kön som 3 i andra spår. Han är säkert väldigt nöjd med utvecklingen. Trots 20 meters tillägg kommit till täten och utan att Barkevius Mingo spilt speciellt mycket energi. Snart bara ett varv kvar. 9 Barkevius Mingo, längden före nummer 8 Westerwafer som har svarat för en fenomenal uppryckning. Och säkerligen blir en duglig utmanare. Ut på slutrundan, 9 Barkevius Mingo. Sida vid sida med nummer 8 Westerwafer, samtidigt som Elvar Palema påbörjar ett försök i tredje spår. Men det är många längre fram till tätduon. 9 Barkevius Mingo leder före 8 Westerwafer. Ut på sista bort till långsidan, de här båda hästarna har längre till godo på konkurrenterna. Elvar Palema jobbar vidare ut i tredje spår med nummer 8 också nummer 2 Carlos Milo. 9 Barkevius Mingo. Knappa längden före nummer 8 Westerwafer. 2000 meter efter 1.14,7. Elvar Palema gör ett bra jobb ute i spåren, är framme som tredje. Men det är viktiga längder kvar att knappa in för Aron Palema. Då sticker Jeppsson, då sticker nummer 9 Barkevius Mingo. Skaffar sig längden till gården på konkurrenterna. Och första starten på målstravet är på väg att resultera i ren succé. Folk tar upp spontana applåder för nummer 9 Barkevius Mingo. Elvar Palema galopperar. Det är jubel för Säffles stolthet. Ja, det blir seger för första gången på hemmaplan för Nils Norelius, Barkevius Mingo. Nils vill såklart i vinna cirkeln. Jag tycker att vi kan gå upploppet ner här, Nils. Hur känns det? Nej, så får du inte fråga. Vad känner du, Nils? Jag förstår att du vill ha mig att jag gråter, men... Nej, det vill jag inte. Jag ska försöka betyda det idag. För första gången här på hemmaplan också. Ja, det är otroligt roligt det här. Och få visa appen det. Det är över 4 000 människor här ikväll. Ja, det är ju... Grattis! Tack, tack. Ja, det är ju nästan sommarna första hand. För så är en vanlig kväll, är det väl mer. Men vad det är på ett solfall egentligen, tack då. Ja. Vad säger du om den hästen som du har? Ja, nu, han tjänar en miljon. Ja, nu har han gått över miljonen, det är en gräns som man vill komma över såklart. Ja, visst, det är ju ett mål, det är det. Så är det. Det är ju lite mål.
många stora lopp. Han har vunnit V75 och allt det där, Nils. Tycker du att det här är störst hittills? Ja, det är kanske inte det, men det är väl roligast i alla fall. Det är det? Ja, det är det faktiskt. Få visa upp det. Ja. Så att det får vi se. Tack. Grattis, Nils. Ja, tack så mycket. Glädje och sorg, socker och salt och tårar och glädjetjut. Livets byggstenar, vilken stund för Nils.